du säger. Jag vill ha dig, jag vill ha dig, jag vill ha dig. Du tar mig i min hand och säger jag vill bara stay. Hej allesammans! Idag tänkte jag göra en packningsvideo. För som många av er vet så åker jag till Turkiet nu på måndag med min pojkvän och min mamma och pappa. Och sen jag nämnde det så är det jättemånga som har frågat om en packvideo där jag visar vad jag ska ha med mig helt enkelt. Alltså jag vet inte varför ni tycker de här videorna är roliga. Jag tycker inte de är så roliga och se när folk packar. Men jag gör det för er skull. Det är typ 30 grader ute, det enda jag vill är att lägga mig ute och sola. Men jag gör det här för er så jag hoppas ni kommer tillgång det. När jag filmar här är det torsdag. Och jag åker inte förrän på måndag. Så att egentligen, alltså jag brukar bara packa typ så dagen innan. Men eftersom jag ville göra den här videon då så fick det bli att jag packade lite tidigare. Men det jag vill komma till att eftersom jag nu packar ganska god tid innan, för att få mig i alla fall, så kommer jag inte packa i typ så här tandborste, smink, kameror, laddare och grejer och sånt. För sånt kommer jag använda ända tills jag åker. Så det kommer liksom bli det sista jag lägger i. Och sen liksom plånbok och pass och grejer har jag i handbagage. Så det är nästan bara typ så här kläder och skor jag kommer visa. Men jag tänker att det här är ändå bra, för då kan ni skriva till mig i kommentarer om det är någonting som jag har glömt. Förutom det jag nämnt då. Som typ p-piller, rengöringsprodukter, krämer, jära, jära, jära. Ja, skriv om det är någonting jag har glömt helt enkelt. Men vad kan vi börja med? Jag tycker vi börjar med det typ tråkiga. Träningsskor. För att jag åker med tre träningsfreaks. Tror det eller ej, men min mamma och pappa tränar jättemycket och Filip också. Och jag gillar också att träna, så att, eller gillar och gillar, jag tränar i alla fall. Så vi kommer förmodligen träna så här på morgonen innan frukost. Så därför tar jag med mig träningsskor och sen har jag mina två sportbehåar. De här får jag jättemånga frågor om. De är från Victoria's Secret. Från deras liksom sportavdelning. Oh shit. Ja. Och sen, vad fan är resten av träningskläderna? Sen har jag tagit med mig två par till plagg från Victoria's Secret. Det här är deras, alltså det här är egentligen inte träning, men det är de här, det är typ yoga pants, fast shorts. Men jag gillar att träna i dem, så jag har med mig ett par rosa och ett par svarta. Sen är jag även med mig ett par vanliga spring tights. Jag tror mest att jag kommer använda kort, för det kommer ju vara väldigt varmt, men ibland kan det vara ganska kallt på gym, så jag tar med mig ett par långa utefall. Och sen tog jag bara med mig en träningst-shirt för att jag tror att jag bara kommer träna i sport-BH. Så det var väl det träningsrelaterade. Sen har jag ju massa strumpor med mig på grund av att jag ska träna då. För att jag kommer ju inte använda strumpor annars. Men strumpor har jag och sen är jag också sån här, vad kallas det, ballerinastrumpor. Som jag kommer använda när jag har de här skorna. Såna här slip-ons. Och sen är vi ändå inne på underklädesspåret, så jag har först med mig sån här freebra. För jag har massa toppar och klänningar som man inte kan ha BH i, eller kan och kan, men då syns banden. Så då har jag med mig en sån. Sen har jag med mig en vit BH och en svart som jag har på mig nu som jag kommer slänga in sen. Sen har jag massa trosor. Jävlar vad mycket trosor jag har med mig. Holy fudge. Och just det. Den här kanske ska ligga i botten. Jag slänger ner en Mad Lady beställning. För att jag kommer nämligen ha ett samarbete. Jag kommer ha en nu är det svårt att prata. Jag kommer nämligen ha en vloggvecka under veckan jag är i Turkiet. Och då kommer jag snabbt börja visa en produkt från Mad Lady i typ så här i början av varje vlogg. Så jag kände att det fanns ingen anledning att öppna paketet eftersom jag ändå ska med allt här i. Så jag slänger i det. Sen om ni kollade på min senaste Get Ready With Me så såg ni de här produkterna från JFR. Det är Hawaiian Tropic produkter. Då är det först en olja. Vi får se om jag vågar använda den här. Det beror på om min hud blir känslig. För ibland får jag så här solprickar, solexem. Men jag har solat ganska mycket hemma nu för det är så varmt under den här praoveckan som jag har varit hemma. Så jag har solat ganska mycket. Så jag tror min hud borde tåla lite olja sista dagen i alla fall. Men vi får se. Sen har jag en After Sun Hydrating Lotion som man har på liksom efter om huden är lite bränd. Eller man kan ha den i alla fall bara för att liksom lugna ner. Och sen har jag en vanlig 30. Och sen har jag en After Sun Body Butter. Så jag har med väldigt bra produkter. Så jag hoppas jag kommer få en fin bränna. Jag kan länka de där solkrämerna och det i beskrivningen.
ska vi se. Sen har jag... Det här är inte alla smycken jag kommer ta med mig, för att jag har ju på mig massa smycken nu. För som här kommer nog resa i. Så det här kanske är allt. Jag vet inte, vi får se om jag tar med mig mer smycken. Men kolla, det här fick jag från Filip i... Vad fan var det? I typ söndags. Det är från Eva Attling. Nu ligger det massa grejer i. Men det är ett silvrigt halsband med ett hjärta. Det är jättefint. Och sen är jag bara med lite andra... hårstrån. Lite andra guldiga smycken också. För vissa outfits passar bättre till guld. Men lite smycken där. Sen har jag två solbriller. Ett par Ray-Bans. Ett par från... Åhléns tror jag. Men de ska jag nog lägga i handbagaget för ja, annars kommer de knäckas. Så de packar jag inte i. Ska vi hugga in i kläderna? Nej, bikinis först. Jag har med mig 3 bikinitrosor och 5 bikinitoppar. Kanske lite för mycket när man ska bort en vecka, men jag gillar bikinis. Så först har jag den här neonrosa fringe bikinin. Älskar den, man ser jättebrun ut i den. Och sen har jag en likadan i svart. Sen har jag den här från Victoria's Secret. Den är också bara svart och sen har den typ så här straps. Och sen har jag en vit bikini. Och en vanlig svart till. Sen har vi trosorna då. De här hör ihop med Victoria's Secret bikinin. Med straps här på sidorna. Och sen de här hör ihop med den vita toppen. Och sen det här är ett par till från Victoria's Secret. Men de här använder jag typ till alla bikinis. Bara jättesvarta. Va? Jättesvarta, jättefina. Jag vet inte. Så det var alla bikinis. Nu kör vi kläder. Ett par till trosor. Nu kör vi kläder. Då ska vi se, vi kan börja med nederdelarna. Och jag vill bara varna att jag har tagit med mig alldeles för mycket kläder för att vara borta en vecka. Jag vet det, jag är en överpackare. Men sen så vet ni också att jag är en bloggare, så jag tar mycket outfitsbilder. Så då har jag tagit med mig lite extra outfits med flit. Så jag kan ta lite extra outfitbilder, för att det är finare miljöer där än vad det här. Först har jag en kjol. Den här kommer från River Island. Jag köpte den i Dubai. Jättefin. En till kjol, jeanskjol från Gina Tricot. Ett par jeansshorts från Levi's. Sen en till kjol från River Island. Den här känner ni nog igen från min Stockholmshall. Åh nej, en hatt ligger mosad här. Det här är i alla fall en beige hatt från Nelly. Det var typ alla underdelar. Det var inte så många. Sen till toppar. Och om ni undrar så kommer det vara prislappar på ganska många kläder. Men det är för att jag har köpt jättemycket sommarkläder. Nu på senaste som jag... Ja, men vill inviga i Turkiet helt enkelt. Men här är jag först en halterneck-topp från Nelly. Jättesöt. Jag har en till halterneck-topp från NAKD. Den här har liksom straps som man ska knyta som korsar magen. Den är skitsnygg. Sen den här var också min senaste Nelly-order. Det är en body. Den är sjukt fin. Jag älskar färgen, så här ljusrosa, helt drömmig, spets. Och sen har den jättemycket straps i ryggen. Jag har en till body, den här är från Sara, den här känner jag också igen från min Stockholmshall. Sen har jag en spets crop top, den här tror jag är från Bic Book. Och sen har jag ett vanligt vitt, lite genomskinligt linne från, jag vet inte. Men det har så här tunna axelband, jättefint på sommaren. Oh my god. Sen har jag såklart med mig lite klänningar och playsuits. Så jag har först den här klänningen från Chiquelle. Den här är jättefin med så här band som korsar. Den är jättesvår att visa, men den är väldigt fin på. Jag har ett till plagg från Chiquelle. Den här jag tänkte använda lite som typ så här strand när jag går till poolen fram och tillbaka. Den här röda klänningen från Gina Tricot. Den här känner ni igen från min senaste lookbook från Boohoo. Jättefin, söt playsuit. Den här vet jag inte om ni minns. Den här visade jag i en haul för jättelänge sedan. Jag har aldrig använt den. Jag vet inte varför. Jag hittade den nu. Längst bak i garderoben typ och prova den. Den är så fin. Den är typ så här röd. Alldeles drömmig och fin. Så den här kommer jag absolut ha en kväll i Turkiet. Från Nelly. En playsuit den ni sett förut. Nu börjar det bli lite fullt. Kan ju vara för att jag bara slänger i det och inte viker det så fint. Den här har ni också sett förut. Från Scotch & Soda. Sen de här två är faktiskt nya. De här beställde jag från NAKD. Inte sponsrat, jag beställde dem. Kostade 4 000 spänn, asdyrt. Det var en klänning till.
Men en playsuit med typ vida ärmar, väldigt såhär Coachella-festivalig, öppen rygg, assnygg. Sen en väldigt luftig och fin playsuit. Marinblå med lite blommor eller vad det är. Vad fan var det alla kläder? Se på fan, det var alla kläder så nu är det bara skor kvar. Jag kanske ska lägga i den här klänningen också. Den här är från Tommy Hilfiger. Love it. Nu är det bara i med skorna då. Nej, först har jag en liten sån här klatschväska. Den här är från Filippa K. Jättesöt, typ nudrosa med guldiga straps. Då har jag först mina Michael Kors slip-ons. Jag älskar de här, rosa. Sen har jag ett par vita, lite lägre klackar. Ett par likadana fast i beige. Ett par snörande svartguldiga från din sko tror jag. Och sen till sist ett par rosa klackar från NAKD. Var det allt? Det var ta mig fan allt. Nu ska jag bara tvätta av mig sminke, gå och lägga mig i solstolen och försöka få lite färg så jag kan bygga upp min bränna ännu mer i Turkiet. Men jag hoppas ni tycker om den här lilla packningsvideon. Det här blir då min sista video under min praovecka. Jag filmar här på torsdagen men den kommer ju upp på fredag. Så jag hoppas ni har tyckt att det varit roligt att jag har laddat upp varje dag från måndag till fredag. Sen nu i helgen tänkte jag ta lite break så det kommer inte komma upp något på lördag eller söndag. Eller jag kommer inte ta ett break egentligen för att det är en video som jag måste spela in med Filip på söndag. Men den kommer komma upp nästa vecka. Men det kommer se ut som att jag tar ett break för er. För att det kommer inte komma upp någon video på lördag eller söndag. Men sen så börjar jag ju med min vloggvecka. Måndag till söndag. Nästa vecka. När jag är i Turkiet. Så videos kommer. Jag hoppas ni är taggade. Ni får ha det så jättebra så hörs vi i nästa video. Puss och kram.